Välkommen till stavkyrkan Bäderheim utanför Oslo. Ikväll ringer vi in Mortelsöndagen. Den dagen då Jesus i sin handflata tar fram 6 stycken mandarinkärnor för att plantera i örtagården. Plantorna letar sig upp och dör i torkan. Lärjungarna står förvånat och tittar på sin mästare och frågar honom: varför gjorde du så där? Jag trodde det skulle gro, sa Jesus. Man kan ju inte ha rätt alltid. Han tog en filtpenna, luktade på den och fick styrka av detta för att gå vidare in i örtagården. Och där visar Jesus sin ödmjukhet. Matteus ropar: rakt ut. Och det har blivit det ropet som vi ropar här ikväll i kyrkan. Vi ringer i kyrkan maniskt idag för de offer vi lägger för människor med tinnitus. Vi har dratt ett snedstreck där. Mortelsöndag snedstreck tinnitus, för vi har med Håkan här idag. Kollekten denna mortelsöndag går till de ofrivilliga tinnitus drabbade här i landet. De 15-16 som det ringer i öronen på dygnet runt.